Jag åkte rakt ut. Här. Rakt ut här. Hur gick det? Ja, det gick asbra. Det var bara att jag märkte att jag kommer inte kunna åka, så jag bara försökte bromsa. Och bara åkte rakt ut. Nej, alltså det gick bra. Jag hade hojen rak hela tiden. Klarar du den ner? Nej.